köpte biljetten till mig. Mamma, jag ska pengar. Ja, köp en natt för dem. Mamma, du är till nu. Om du vill, det kan vi göra. Jag måste bara se vad händer igen någonstans. Mamma, lejon! Vad är det för någonting? Lejon! Är det lejon? Ja, jag ser. Var då någonstans? Där inne. Du menar runt halsen? Tror du inte att det är en räv runt halsen, kanske? Ja, mamma. Här ska vi se en räv. Mm, jag tror att det är en räv.